Ja, välkomna tillbaka till Kaiser Classics garage och väckandet av Biltokis blåbär Törnrosa BMW från 1970. Förra gången så bytte ju Dennis och Danne bensinpump. Nu är det dags för vattenpump. Kan bli lite spännande att se vad som finns i kylsystemet på en bil som har stått i ett kvartssekel. Tar du öppnar och kollar. Jag måste ju bort med fläkten här. Ja, men vi gör det. Upp med bilen, ur med kylaren. Yes. Tjoho! Ja, här inne. Vad är det du har släppt där uppe? Nu kommer hela... Ja, hela kylsystemet. Eller jag har släppt på expansionskäls. Locket. Tömmer ur kylen. All glykol. Det ändrade lite färg, men det var inte... Det var inte så farligt, Daniel. Nej. Ja, Daniel, nu du rullar igen. Det här hänger lite ihop med din spolning av kylen, kan man säga. Det var inte så rent där i som... Nej, precis. Så nu kör vi en complete flush på hela systemet, liksom. Okej. Och hela systemet, det är klart det är motorn, men då är det värmepaket. Värmepaketet lite, som är kvar då. Jaha, här är diskpatrullen. Diskpatrullen. Passa på här när vi ändå ska spola lite så kan vi göra en för avgrisning på motorn här. Mm. Så blåbäret får en himla fin behandling tycker jag. Riktigt spa. Du blir inte riktigt nöjd alltså när det inte är fint sådär. Nej, precis. Ja, men nu är det väl ändå genomspolat okej? Exakt. Vi har spolat ur hela kylsystemet. Tagit bort alla slangarna, även bak till värmepaket och så. Spolat igenom bara värmepaket och så, så att det bara kommer ut rent vatten nu. Mm. Och det mesta klägget verkade vara i kylan faktiskt. Men det är väl där allting samlas i alla små... Cellerna eller vad det är. Ja, precis. Så sen så passade vi på att köra lite kallavfettning och spolade av här innan lunch med lite, körde lite diskborste bara lite snabbt och spolade av med varmvatten. Sen så bakom fläkten här innan vi monterade tillbaka allting så var det nästan en centimeter tjockt lager med smuts då som har... Och då egentligen så det är nog många som har en åsikt om man ska köra med högtryck på motorn, men nu körde jag bara på bröstkåpan så jag hoppas att det är godkänt. Man ska nog helst inte spola med högtryck på fördelare och förgasare och sådana grejer liksom. Men nu var det på hårt aluminium så nu är det rent och snyggt där. Så att... Men då är det lite återmontering av kylsystem och ny vattenpump och så. Ja, spännande. Vad tror du Dan? Är det glykol eller avlagringar från motorn? Var det de här klumparna som du spolade ur där? För det fanns ju en del... Där i termostathuset också liksom. Ja, det var inte lika illa i motorn faktiskt. Värmepaketet var ju ingenting i nästan. Nej. Så det var ju bra liksom. Mm. Men jag tror att, jag vet inte vad jag tror det är. Men oxid eller något som har liksom klumpats ihop. Mm. Ja, men nu ska det ihop igen då. Det är termostaten du står och håller i där va? Ja. Jag ska bara fråga Dennis, han hade koll på vad det var för packning. Dennis! Va? Du som tog bort det här, visa hur det satt. Det satt bara här. Så. Och sen termostaten. Men du ska sätta dit vattenpumpen före termostaten. För att det är lättare att komma åt. Men nu är det nya vattenpumpen som... Han sitter där nu till slut. Ja. Hur gick det med packning och så då? Hur fick du till det då? Ja, men det gick bra. Det var inga konstigheter. Är det någonting som du är orolig över nu? Nu har vi liksom hela kylsystemet varit isär kan man säga och spolats igenom. Har vi alla packningar? Det var lite där på... Vid slangfronten jag är lite orolig över. Mm. Om vi har alla slangar. Mm. Ja, men nu i alla fall pumpen, då kan man kanske köra de gamla slangarna bara för att se att allting lirar sen. Ja, exakt. Och vi kan köra de gamla remmarna också, så det är inga konstigheter. Och bara, som du säger, kolla så allting lirar. Så själva kylslangarna såg faktiskt, de är faktiskt inte katastrofdåliga. Nej.
Det var ju faktiskt, det är inga sprickor eller någonting i den. Men här ligger det någonting. Mm. En till. Ja, men där är en till god sak. Ja, men vad tror du att det där är för klump? Jag tror att det här är glykol. Mm. Glykol och älg. Alltså det har legat stilla så länge och torkat ut. Så att det kan ju bli så här vid, runt glykolläckage. Mm. Det blir någon ny sorts... Ja, men det kan ju bli så här jag runt... Jag tror att det är... oxid från koppar eftersom det är grönt. Ja, men det är ju en blandning, men jag tror liksom huvudgrejen är nog alltså du vet ju när det läcker typ när det läcker runt en kolpackning så blir det så här vitt kristalliserat liksom. Det kan ju bli som då ett litet läckage här så kan det bli. För det var väl i alla fall ett par deciliter såna klumpar du spolade ut han. Tillbaks till det där att man inte bara kan vrida på nyckeln och dra igång en bil som har stått länge. Det där hade vi inte ens tänkt på liksom att det kunde vara så i kylsystemet liksom. Danne fixar slangrenovering. Här har blivit så här oxiderat och porigt. Mm. Så vi får köra lite silikon. Just det. Det är inte jättekonstigt, det är liksom en 54 år gammal bil. Ja, men nej, precis. Det är, man vill ju ändå att det ska vara tätt så det inte blir en här pysbunk eller på så här. Men vi kommer fram till att slangarna inte var rätt, men de här ser helt nya ut. Mm. Det blir ju snyggt det där. Men det var ju, då är de ju ändå ganska, ganska fräscha. Det där kan ju inte vara originalslangar heller. Nej, det tror jag inte. Men, ja, de här kommer ju hålla liksom. Mm. Wow. Tills vi har lyckats hitta en nya. Ja, det ser. Och lite till. Hittar du alla skruvarna eller? Ja, jag tog nya. De var så rostiga de gamla. Nu drar vi dit den här. En gång när jag var 17 år och satte dit ett termostathus på en Opel Ascona. Då satte jag termostaten snett som jag drog åt och sprack liksom locket. Och då var jag 17 Daniel. Ja. Så du gör inte det nu då? Nej, jag tänkte säga det till Daniel att han drar skruvarna jämnt här så han inte knäcker termostaten. Fast jag tror Daniel kan det ändå. Måste ju få en kik här bara. Här har vi ny vattenpump och sen ny termostat sitter här inne. Och allting är genomblåst och sådär. Och så var det då nya slangklämmen. De var lite stora då, men... Mm. Det ska vi gå. Ja, det tror jag. Nu sitter det mesta. Nu är det fläkt och rammar som ska tillbaks på... Ja. Och de ser, vad tycker du? Ser de okej ut eller? De ser okej ut, men de här ska vi nog byta sen. Mm. Vi drar på dem och så kan vi ju prova att vrida på nyckeln och se vart det sprutar någonstans. Mm. Det är bra. Och då ska vi också göra, det här är lite basiskt för nu är hela kyl- och värmesystemet tomt. Fyller man i expansionskärlek bara eller? Ja, på den här gör man det. Du blanda lite soppa eller på sig en... Glykol. Ja. Du, jag hann inte få igång kameran, men det var jättegult det du körde i. Vad är det för gul glykol? Det är en glykol som är, alltså den är blandbar med båda blå och röd glykol. Då. Så att om det har varit någonting annat så kan man köra i så? Ja, för det är ganska vanligt att folk häller i kanske och blandar, mixar glykol liksom, och då är det ganska skönt att när vi får in bilarna och bara hälla i en glykol. Mm. Som vi vet är blandbar med båda liksom. Mm. Ja. Ja, då får vi se. Dan, nu går det för? Det var lite pill det där då. Ja, det här var pilligt. Man skulle nog tagit den här innan kylan. Jag tror att vi hade det här verktyget som bygger minimalt. Så man kommer in här emellan. Ja, du fick det. Det har tagit en liten stund då va? Ja. Nu gör vi som... För tittarna så blir det så här tv-kocken. Tada! Färdigt! Och du har stått och svurit där i en timme. Så här. Ja, ja. Bra jobbat. Just det, remmarna ska på också. Vi har ju mätt upp bredden på dem också. Så vi vet, ska beställa nya. Men en liten provstart så småningom vore väl bra. Just det, nu såg jag... Det är en liten plåtburk som soppafilter för att vara genomskinligt. Är det någon funktionsskillnad på det? Nej, men jag tror det där är original. Men både Daniel och jag funderar på om det verkligen ska sitta där.
Så det där kanske är någonting vi måste ändra på sen. Alltså är det lite konstigt att den ligger an mot... Jag tycker det är konstigt också. Antingen att den, om de har kapat av, för här uppe har det ju något typ av fäste. Eller i luftburken kanske, på undersidan. Jag vet. Ja, så att det här är inte helt optimalt. Men det får vi väl se till att ändra på och kanske forska lite i var den här egentligen ska sitta. Mm. Det är möjligt att den ska sitta under bilen, bak vid tanken eller någonting. Mm. Jag bytte för det plastfiltret som satt där. Det kan ju varit någon som har satt dit ett extra filter bara. Just det. Dennis, varför har du satt sandkammaren där för? Vadå? Tar den i? No! Hoppsan sa, det är lite konstruktionsfel där alltså. Jag tyckte det var snyggast att ha den. Ja. Rent funktionellt var det sämsta av den där. Sämsta stället. Ja, jag förstår. Vi löser det. Vi vrider den. Ja, nu Dennis håller på att sätta på remmarna. Sen ska vi fylla glykol i kylsystemet. Och så är det dags att provstarta motorn med ny soppapump och ny vattenpump. Men vi har ju en annan grej, och det är här den bakre ljuddämparen. Den är ju rätt så paj, ni ska få se. Som vi märkte då när vi hissade upp den lät lite skojigt, och det berodde då på det här storslagna hålet. Och när vi kollade då, om man ska köpa hela det här systemet, det var asdyrt. Och resten av systemet är ju liksom fint. Och då kom det med en strålande idé, ja men liksom fimpa den här ljuddämparen. Och så kör rör hela vägen. Men hur var, alltså Dennis hade lite konstiga åsikter. Han kom med idén och sen backade han på det. Ja, han tyckte det lät raggigt. Att det fräste och lät lite som en Volvo 740 liksom. Ja. Men jag tror att det kan bli bra om man får bort... Det är ju det här anledningen varför det låter illa liksom. Ja. Men om det är rakt rör från den här ljuddämpan, då tror jag fan det kan låta rätt gött ändå. På sista tråden. Och så har vi då fimpat den bakre ljuddämparen. Vi får se hur det blir. Om vi blir av med ragga ljudet. Ja, ska vi försöka dra runt då? Ja, den kom. Den kom den precis. Gasa lite. Ja. Den startade ju fantastiskt bra, men vad så att den misstände, jag har ingen misständ. Ja, men det jag tror den går ju inte helt hundra med de här förgasarna, så jag tycker den missar lite liksom, smattrar lite. Men kan det vara förgasaren eller tändningen som jag ställer? Ja, jag tror det är blandningen, att de inte är helt synkade ordentligt liksom, förgasarna. Man ser ju här, de är inte öppnade jämnt. Det är så. Ja. Nej, jag vet, det är inte original direkt. Det kanske väsnas lite mycket när vi har tagit bort den bak i ljuddämparen. Det ska vi fixa, men succé, fullt slut på den här dagen. Vi har fått i ny kylarvätska i hela systemet, ny soppapump, ny vattenpump, nya packningar mellan allting. Det ser väldigt tjusigt ut. Så nu är vi igång. Det är lite synkning där på förgasarna som ska till, men vi jobbar på. Och vi har lärt oss en hel del idag, eller så här, jag har lärt mig en hel del idag. Tack för att ni tittar. Nästa gång vi ses så ska vi försöka få till det här med inredningen, och så kanske kolla på en ljuddämpare också. Eller vad säger ni?